Hej allihopa och varmt välkomna till årets upplaga av Framtidsveckan här på Campus Helsingborg. En vecka som just nu pågår på hela Lunds universitet. Enkelt beskrivet så delar forskare med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen och frågor. Man brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver väl informerade medborgare. Därför vill jag rikta ett särskilt stort tack till er som står här bredvid mig idag för att ni delar med er så generöst av er tid, erfarenhet och kunskap. Tack för det. Jag vill också hälsa alla er välkomna som följer oss ifrån era skolor, andra universitet, från era hemmakontor, arbetsplatser, men också till er som är här i rummet och deltar. Och innan jag lämnar över till de som ni kommit hit för att lyssna på så ska jag dra lite praktiska förutsättningar som framförallt gäller hur vi ställer frågor idag. Och då kommer vi inleda med er presentation helt enkelt och så öppnar vi därefter upp för frågor. Och de kommer kunna ställas digitalt via Zoom, förmodligen via Facebook också, men också såklart av er som är här i rummet när vi låter en mikrofon gå runt. Och ni som ställer frågor kommer kunna vara anonyma så att ni vet det. Och med de orden så hälsar jag er välkomna Erika Andersson Cederholm, Mikael Bergmast och Malin Espersson som alla kommer från samma institution. Institutionen för Service Management och tjänstevetenskap. Och då säger man väl mycket nöje. Så kör vi igång helt enkelt. Tack. Tack så mycket. Tack. Ja, jag tänkte att jag kunde väl börja med att prata lite om det här projektet. Det här är ju ett forskningsprojekt som jag bedriver då tillsammans med Malin och Erika. Ett 3-årigt forskningsprojekt som startade i år och är finansierat av Forte. Och det är ett projekt som handlar om dataspelsbranschen, den svenska dataspelsbranschen. Hur är det att arbeta som spelutvecklare i den svenska dataspelsbranschen? Det är det vi är intresserade av att studera. Och vad är det som gör det intressant då att studera just dataspelsbranschen? Jo, jag tänkte jag skulle prata lite om bakgrunden här. Det är ju en bransch med en väldigt kraftig tillväxt under de senaste åren. Vi ser på siffrorna här att från 2012 till 2019 så har antalet anställda i branschen mer än tredubblats. Och tittar vi på omsättningen så har den ökat ifrån 3,7 miljarder till 24,5 miljard kronor. Det här ställer ju då en del utmaningar för företaget, en del möjligheter men också en hel del utmaningar för branschen. Och en av de här utmaningarna som man lyfter i branschen är problemet att hitta då kompetenta medarbetare. Så kompetensbrist är något man har lyft. Och det har lett till att man då har rekryterat från utlandet men också att man plockar in folk direkt ifrån utbildningarna. Så fort man är klar med sin spelutvecklarutbildning så får man jobb i branschen. Och det gör ju också att vi får en arbetskraft som är ganska ung. Och de yngre människor än min generation kanske inte är samma fackliga engagemang som vi har. Och det syns också om man tittar då från arbetsgivarnas sida här att det är väldigt få kollektivavtal. Få utav de här spelbolagen har tecknat kollektivavtal med någon fackförening. Och vad har det då för påverkan på att jobba i den här branschen? Men det här är ju inte bara den saken som är intressant utan det här är också en bransch som finns i den kreativa sektorn. Det är en del av den kreativa sektorn. Tillsammans med film, musik, litteratur och andra konstarter så har vi också dataspel som en kreativ form. Så folk söker sig hit för att då få utlopp för sin kreativitet och få vara del av detta. Men samtidigt så har vi den här kraftiga tillväxten också. Vad innebär det då att när man arbetar i den här branschen? Tittar vi internationellt
och se då hur det ser ut i utlandet på de andra typerna av, eller amerikanska, engelska dataspelsbranschen, så ser vi att det är studier visar att det är ganska dåliga arbetsvillkor. Jobbade 22 timmar per dygn. Ja, det är inte många timmar man har kvar där och fylla med jobb för att fylla hela dygnet. Så dåliga arbetstider, långa arbetstider, dåliga ersättningar, obetalt arbetstid, osäkra anställningsvillkor. Det är sådana saker som vi har läst om i de internationella studierna. Och tillsammans med det så har vi också insett eller fått höra om att det förekommer diskrimineringar och sexuella trakasserier i den här branschen. Så det låter ju inte som det är så bra heller. Men hur är det då i Sverige? Hur ser det ut på den svenska dataspelsbranschen? Tittar man där i media så får vi olika bilder av branschen. Vi har mer positiva bilder av den och det tänkte jag då visa med det här klippet. Världens genom tiderna mest sålda dataspel är svensk. Och Minecraft med sina hisnande 240 miljoner sålda exemplar skapades inte i ett vakuum. Spelutveckling är väldigt personligt för mig och Minecraft blev ett väldigt personligt spel. Jag ser spel som en del av mitt liv. Alltså det är ungefär som ett organ på min kropp. Min ambition var att jag vill bli bäst i världen på det här. Av alla världens länder har Sverige idag flest framgångsrika spelutvecklare per capita. Det är inte lagom någonstans, det är inte mellanmjölk någonstans. Det är typiskt ändå svenskt på något sätt, att ta det till 11. Svenska spel älskas över hela världen och är vår snabbast växande exportindustri. Men vilka är egentligen människorna bakom de här otroliga framgångarna? Det här är historien om det svenska spelundret. Som det här klippet visar så har vi då det här. Det här är ju hämtat ifrån en serie som har gått på Sveriges Television nu under hösten. Som visar då det svenska spelundret, framgångarna som det har varit med de spel som har gjorts här i Sverige, de internationella framgångarna. Och också visar det engagemanget, passionen som finns hos dem som jobbar här i branschen. Det är en del av min kropp, det är någonting jag brinner för, det här vill jag göra. Väldigt positivt, väldigt värdeladdade ord som finns där. Och vi tittar vidare lite och såg hur man då också presenterade i branschen. Och här har jag ett citat som kommer från en spelstudio på deras rekryteringssida som handlar om hur de då vill förmedla bilden av att jobba i dataspelsbranschen. Having fun while doing what you love, feeling ownership of your work, creative elbow room, awesome gaming experiences. That's what it's all about. Alltså det handlar om att ha roligt, jobba med det man trivs med, man älskar att göra dataspel, få vara kreativ, få vara passionerad på sitt arbete och ha utrymme för detta. Det är det vi möter i media, ena sidan av bilden av att jobba i dataspelsbranschen. Den andra bilden vi också får och möter i media, det är det här om att det finns tuffa arbetsvillkor även i den svenska dataspelsbranschen. Man pratar om crunch, det är ett vedertaget begrepp inom dataspelsbranschen som betecknar då det här när du jobbar obetald övertid. Under vissa perioder, korta och långa perioder, förekommer sig detta då i branschen i samband med spelreleaser eller när man ska möta andra typer av deadlines. Och den här typen av rubriker har då kommit fram i media här. Om du inte kommer in så beordrar vi dig. Svenska spelutvecklare tvingas jobba över. Avtal tystar spelutvecklaren för evigt. Så vi får i media en bild av att det här kanske inte är så bra arbetsvillkor i den här branschen heller. Och vi har också under hösten fått i media, i nyhetsflödet, få reda på en medarbetarundersökning som gjordes på en svensk spelstudio.
som visade på att det fanns då, även här då könsdiskrimineringar på den här studien. Så att vi har lite olika typer av bilder när vi tittar på branschen utifrån hur media presenterar den. Dels den positiva bilden men även också den här negativa bilden. Och då kommer vi över mer till vad har vi sett då? Vad har vi sett när vi har studerat branschen nu under den här perioden? Och med det tänkte jag lämna över ordet till min kollega Malin som kommer att prata mer om det. Tack Mikael. Ja, jag kan börja med att berätta att vi håller på att intervjua spelutvecklare. Hittills har vi gjort 24 intervjuer och vi kommer göra många fler. Så att vi är ju fortfarande i början här av vårt projekt och början med att liksom samla in material och få mer kunskap om branschen och om villkoren där. Så detta är liksom några tidiga inblickar i vad vi kommer få för resultat eller vad vi har sett hittills. Och mestadels har vi intervjuat spelutvecklare, men vi har även varit i kontakt med andra som har nära koppling till branschen. Olika typer av intresse- och branschorganisationer som är väl insatta i branschen. Men alla citat som kommer nu idag, de kommer från spelutvecklare, så det är det som vi vill dela med oss av till er här och nu. Och vi kommer se här att Mikael visade ju på en ganska komplex bild här och lite både och. Väldigt positiv bild och med en del komplikationer och en del sådär svårigheter. Jag ska försöka visa den här komplexiteten och dubbelheten för er här genom våra intervjupersoners berättelser. Och här har vi första rubriken att skapa eller sälja. Som Mikael också var inne på så har vi spelutvecklare som är väldigt passionerade för sitt arbete. Alla som jobbar som spelutvecklare har ett eget dataspelsintresse. De flesta har börjat spela när de var väldigt, väldigt små och spelat genom hela sin uppväxt. Och detta har de ofta i kombination med ett annat intresse, ett mer kreativt. De skriver eller musicerar eller ritar. Alltså de får utlopp för sin kreativitet. Så det är en väldigt viktig del i deras identitet som spelutvecklare. Mer det än det tekniska faktiskt, även om det såklart också krävs en väldigt hög teknisk kompetens och datorkompetens i det här yrket. Så här säger Viktor: vi vill skapa världens bästa spel. Vi bryr oss inte om liksom att tjäna pengar på det, utan vi vill göra en bra grej. Sen har det gått bra för många av dem, så det har blivit business av dem. Men det är liksom inte det som är den drivande energin. Så här ser vi, de brinner för att göra världens bästa spel. Men det är inte lika viktigt att de där spelen blir kommersiellt framgångsrika. För de här stora bolagen är det där förstås jätteviktigt att de kan dra in pengar. Men för den enskilde spelutvecklaren så handlar det om att få utlopp för sin kreativitet och för att få jobba med sin passion. Så det är skapandet och inte säljandet eller pengarna som är det viktiga. Vi ska också se att detta står inte riktigt för sig själv, utan de flesta spelutvecklare de berättar om en stark gemenskap på jobbet. Och grejen med att man faktiskt får skapa tillsammans är någonting som är viktigt och som många här lyfter fram. Vi har en spelutvecklare här som berättar: men jag tror det finns en viss faktor av brödraskap eller systerskap inom spelbranschen. Just för att det är så mycket en passionssyssla. Att alla som jobbar tillsammans älskar verkligen det de gör. Och man har ett tydligt gemensamt mål. Och det är att skapa underhållning tillsammans. Han säger vidare: det kombinerat med att den är så tuff tror jag skapar en väldigt stark sammanhållning bland de anställda. På alla företag jag varit i har vi blivit väldigt direkt goda vänner och haft god sammanhållning och umgåtts väldigt mycket på fritiden.
alltså här är gemenskapen, både i det att få jobba tillsammans med en passion. Han pratar här om brödraskap eller systerskap. Men som ni såg i filmen som Mikael visade så var det bara män som uttalade sig. Och branschen är fortfarande väldigt mansdominerad. Så även om han nyanserade lite här med systerskap så är det nog ändå brödraskapsgemenskapen som är den mest dominerande här på något sätt. Och det handlar dels om att få göra det här ihop, men som man säger att branschen också är tuff, att man jobbar inom tuffa villkor ibland. Det gör att man svetsas samman och lika mycket som arbetet i sig och det kreativa, att man tillsammans hittar kreativiteten och glädjen och lusten, så har vi det här med arbetsvillkoren då som också svetsar samman och vänskapsrelationer som knyts och som ofta sträcker sig långt utanför arbetet och som också man upprätthåller även när man har bytt jobb och sådär. I förlängningen så leder det även till att man kanske får ett nytt jobb för att man har en kontakt där som man har jobbat med tidigare. Så vi ser att vi har en stark gemenskap bland de anställda som är väldigt, som alla talar om på olika sätt och talar om mestadels positivt. Men vi har ju det här då med det dubbla. För när det finns en gemenskap, då finns det ju ofta olika typer av hierarkier och vem som inkluderas och vem som inte får vara med. Vem känner sig utanför eller vem känner sig exkluderad? Om vi tittar här på vad Tom säger. Först är det ledningen som får bäst betalt. Sen är det programmerarna. Sen är det grafiker. Sen är det designers. Sedan är det testare. Och den här hierarkin vet folk om. Men jag upplever inte att det är någon statusgrej på företaget. Jag vet inte om det handlar om mängden kompetens och efterfrågan som finns. Så finns det många så blir det lägre lön. Och det finns många testare till exempel. De hamnar lägst i hierarkin. De är lätta att byta ut om någon tycker att de inte gör sitt jobb ordentligt. Ledningen är förstås cheferna, det är alltid de som har bäst betalt. Programmerarna, ni ser här, Tommy själv programmerar, men han har reflekterat över detta. Och han vet att programmerare, de har en stabil tillvaro för att det finns en stor brist på programmerare. Så de har en stabil position. Men även om de här hierarkierna finns mellan olika typer av spelutvecklare som designers och testare och programmerare, så behövs alla för att skapa ett fungerande och ett bra spel. Så det är inte så att inom teamet så man jobbar mycket teambaserat, att det är någon som har starkare status på det viset, utan det är mer kopplat till lön. Och det här är en status som också är ganska uttalad. Man känner till den här på företagen helt enkelt. Och det är inget som det hymlas om, utan det är så här det är och det vet alla om. Vi har en annan programmerare här, Lisa. Hon har lite andra upplevelser. Och att vara kvinnlig programmerare är, här skrattar hon lite uppgivet, det innebär att vara längst ner i näringskedjan. Jag skulle aldrig rekommendera någon kvinna att vara programmerare i spelindustrin. Så här ger hon ju en ganska dyster bild på just det här med att vara programmerare. Hon berättar om att hennes åsikter inte blir tagna på allvar. Hon berättar att hon upplever att det är svårt att göra karriär, att det är många som förknippar det här med programmering och det manligt tekniska som just någonting manligt. Och att hon har faktiskt lite svårt att ta sig fram i det där. Och vi har lite olika berättelser om det här att kvinnor inte alltid känner sig inkluderade i vissa sammanhang, även om de kan vara det i andra. Så här har vi ett par exempel på hur de här hierarkierna kan finnas och se ut. Men också som den här kvinnliga programmeraren då, att man kan känna sig utanför. Och det där är någonting om statushierarkin var ganska tydlig och man pratade om det. Så det här pratas inte mycket om och
kvinnorna står ibland väldigt själva i det här eftersom de flesta arbetsplatser är mansdominerade. Det kan vara ganska stora arbetsplatser med bara ett fåtal kvinnor, så de har svårt att liksom komma fram i det där och göra något åt sin situation. Vi var ju lite tidigare inne på det här med att spelutvecklare, en del av dem jobbar väldigt mycket. Och det är många som tycker att det är kul. De liksom älskar det de gör, så att ibland är det ju svårt att sätta på den där kreativiteten när man kommer på morgonen. Det kan vara lika svårt att stänga av den när man kommer hem på eftermiddagen. För det är så rackarns roligt helt enkelt att jobba med det här. Så här har vi Erik som berättar. Ifall det är något kul man håller på att fundera på, exempelvis, ja, nu ska vi försöka hitta en design på någonting kul liksom. Då kan jag komma på mig själv att sitta och typ kolla på tv på kvällen och sådär. Och så sitter man med sitt lilla block och gör skisser och sådär. Det är spontant. Antingen börjar man bara, och det är väl ganska omedvetet antar jag. Men ingenting jag lider av i alla fall. Erik jobbar som grafiker, så han sitter just mycket och ritar och försöker göra olika designer. Och han är ju ett typexempel på det här med att ta med sig jobbet hem. Där gränserna mellan arbetstid och fritid, de flyter ihop helt enkelt. Eller snarare kanske det är så att arbetstiden spiller över väldigt mycket på fritiden, och han tar med sitt jobb hem. Och det är så himla roligt, och det är inget problem för honom. Utan han tycker bara det är kul. Och den här gränslösheten, i Eriks fall helt oproblematiskt. Han gör det bara av fri vilja, tycker att det är roligt. Men även här finns det ju en annan sida. Vi jobbar mycket med både och här idag helt enkelt. Och den andra sidan, då har vi den negativa gränslösheten. Och hur ser den ut då? Eller hur kan den beskrivas? Här har vi ett citat. Vi intervjuade en kvinnlig spelutvecklare, och när hon berättade det här för oss, ni kommer förstå varför, så var det lite som att vi fick en klump i magen när vi fick höra det här. Ni kommer nog förstå varför. Jag jobbade extrema timmar och jag satt uppe hela kvällarna. Det var någon kväll där min son, som då var 4 år, kom fram till mig då jag satt med laptopen i köket. Jag var separerad från hans pappa också, så det var bara han och jag hemma. Och så fortsätter hon att berätta. Han kom fram och stängde bara locket till laptopen och sa: mamma, det räcker nu, jag vill sova. Då hade jag glömt att gå och lägga honom, för jag var helt inne i arbetet. Och här har ju Annas arbete. Hon hade en väldigt tuff arbetssituation. Hennes chef förväntade sig väldigt mycket jobb av henne. Jobb som hon inte hann göra under sin arbetsdag. Så hon jobbade hemma varje kväll. Och det här fick ju konsekvenser. Det gick ut över hennes privatliv, och framförallt då så gick det ut över hennes lille son. Så hon var så inne i arbetet så att hon glömde bort honom. Och det gör ju ont när man tänker på det. Och för Anna kan vi säga här då att detta blev en vändpunkt för henne. Hon var någonstans i att nej, det här, jag lever och jobbar under helt orimlig situation. Så att hon pratade med sina chefer och fick faktiskt till stånd en förändring och fick till lite mer rimliga arbetsvillkor och mer lagom lång arbetsdag helt enkelt. Och mer rimliga arbetsuppgifter att utföra. Men det låg ändå på henne själv att faktiskt säga ifrån här. Så här har vi en gränslöshet mellan arbetstid och fritid. Ibland är den inget problem alls.
Och ibland så kan den få ganska stora konsekvenser då, som vi ser här i exemplet med Anna. Och den här dubbelheten med att jobba mycket och att brinna för sitt jobb och att låta det ta en stor del av ens liv och att det ger liksom många timmar sådär, av dygnet som går till arbetet. Det finns en dubbelhet i det här. Just eftersom det är så roligt så kan det vara så svårt att bromsa. Och här har vi en spelutvecklare som heter Moa som också har en arbetsledande position. Och hon berättar så här när det hade kört ihop sig lite med det teamet och det som hon och hennes team skulle leverera tillsammans. Det var vid ett tillfälle där the shit hit the fan lite grann och jag själv eldade på, alltså på mina kollegor, och jag är i en position där jag kan göra det. Och alla liksom slöt upp och vi löste problemet och i stunden var det fantastiskt. Alltså wow, det här hände och vi var alla med i det här och släppte vad man höll på med och det susade till och vi gjorde grejen. Och jag tyckte verkligen att det var en sån adrenalinkick. Jag har aldrig varit med om något liknande på ett jobb. Att det var en sån här nästan som en konsertstämning. Det var ett sug i kroppen. Alla var så där, man hade ett mål. Och här ser ni ju hur både det passionerade arbetet, lusten att skapa tillsammans och gemenskapen i detta. Hon beskriver det som en adrenalinkick, sug och ja, men verkligen man slöt upp och man gjorde det här tillsammans. Och som hon säger, jag själv eldade på det där. Men det hon beskriver, hon säger en konsertstämning, man kan nästan tänka det som att det var någon form av berusande känsla. Att det var så en stark gemenskap och alla var så taggade på att lösa det här tillsammans. Även om det var hon där som drev på. I stunden var det inget problem för henne. Hon tänkte inte på vad hon gjorde. Men hon pratade efteråt med en kollega. Och jag berättade här till en kollega som också är insatt i branschen. Och då sa hon till mig att det där var crunch. Nu har du uppmanat dina kollegor till att cruncha. Och det är ju sant. Det är så lätt. Så att om hon först var lite berusad så kan man nästan se det här som en baksmälla. När hon pratade med en kollega och reflekterade vad hon hade gjort. Och hur hon hade utnyttjat sin situation här. Sin arbetsledande position till att driva på kollegorna. Till att jobba extrem övertid helt enkelt. Och hon ville inte, hon såg sig inte själv som den här personen egentligen som skulle göra det här, utan hon tyckte liksom att hon var schysst och att hon hade schyssta värderingar och tyckte inte alls att man skulle jobba den här typen av övertid. Men i hennes position och i stundens hetta så var det ändå som blev resultatet. Troligtvis mycket på den här starka gemensamhetskänslan. Men är man då på den andra sidan, alltså den personen som blir uppmanad till att jobba övertid, och det händer ofta lite sådär implicit, alltså det antyds att det vore bra om vi kan få färdigt det här ikväll eller den här veckan, snarare än att du måste stanna kvar. Utan det är någonting man lite flyttar ansvaret, och är man ganska ung, har inte så mycket arbetslivserfarenhet med sig, så kan det vara svårt att säga nej och stå emot detta. Och här berättar Otto. För jag hade en sån här grej att jag inte ville rapportera för mycket övertid heller. För jag var rädd att jag skulle rapportera för mycket, så jag rapporterade bara väldigt tydlig övertid. Och här ser vi ju att Otto tar på sig ett eget ansvar. Han tyckte att jobbar jag bara sådär 1-2 övertidstimmar på en kväll, då rapporterar inte jag det. Utan det var först om det kanske blev 4, 5, 6 timmar som han tyckte att han hade
någon slags rätt att rapportera det här. Så han tog ett ansvar på sig. Han nästan sådär skämdes eller något åt det hållet för att han inte hade lyckats klara av sina arbetsuppgifter under arbetstid. Och det var först då när det blev mycket arbetstid, det här övertid, som han rapporterade det. Men det han också gör här, det är att han tar ju arbetsgivarens eller chefens ansvar, är det ju faktiskt, att se till att arbetstiden hålls och att de anställda kan jobba under rimliga arbetsförutsättningar, att det finns resurser och personer som kan göra jobbet. Men här tog han det ansvaret själv. Han tar ju faktiskt också ett ganska stort ekonomiskt ansvar eftersom han jobbar gratis. Han tar på sig att arbetsgivaren inte behöver betala för det här jobbet, vilket gör ju att då faller ju det på honom själv. Så vi ser här en ansvarsförskjutning från chefer till anställda i att de tar ett ansvar som de inte borde behöva ta, helt enkelt. En del försöker också sätta ner foten. De som har varit lite längre i branschen, de kanske mer vet sitt värde. De har ju också ibland jobbat upp sig till en lite högre position, en säker position, vet att de har en stabil ställning på företaget, och då kan det vara lättare att säga nej och att säga ifrån. Och så här säger Martin: jag tror att programmerare kan vara ganska trygga i att det finns ett annat jobb om det här jobbet försvinner. Så ta hand om dig själv så kommer du få ett annat jobb ändå. Och det har jag i alla fall själv funnit trygghet i. Att vill min arbetsgivare inte ha mig så kan jag få ett jobb någon annanstans. Och då jobbar jag inte mer övertid än jag klarar av. Så här. Även Martin som har den här ställningen, och han säger nej till övertid. Och på så sätt så han försöker hålla ansvaret ifrån sig här. Det är inte mitt ansvar, kanske han tänker, men han tar ändå ett ansvar. Dels så ser han till att ta hand om sig själv, vilket i det här sammanhanget betyder att jag gör ett så gott jobb jag kan, såklart. Jag tar ansvar för mitt välmående, för att om jag jobbar för mycket då kanske jag kraschar och går in i väggen. Det hade han sett en hel del kollegor göra. Så att ta hand om sig själv i sitt jobb och att det mår bra, men inte minst i det här. Inte jobba mer övertiden jag klarar av, som han uttrycker det. Vilket ju är spännande, för att han säger nej till övertid. Han ni ser där på bilden, han försöker sätta ner foten, men han lyckas inte riktigt. Och det blir lite klibbigt av det där. Så att även här ser vi ett stort förskjutning av ansvaret på individen, även om han vet att han kan eller borde säga ifrån. Och Erika, nu ska du få summera lite vad vi har kommit fram till. Precis. En liten kort summering av det som Mikael och Malin nu har berättat om. Och det är precis som du har poängterat, Malin, så är det ju dubbelheten i det här som vi har fokuserat ganska mycket på. Att det finns en komplexitet. Det är inte enkelt det här. Som en första punkt här som vi nämnde var ju den här spänningen eller den här dubbelheten som finns också mellan passion och profit. Och vi har ju ställt det lite grann som en fråga. Drivs det av passion eller drivs man av profit när man arbetar i den här branschen? Och vi kan väl konstatera att det är väl både och, helt enkelt. Men att det är en ständig pendling däremellan, och att det är väldigt viktigt att lyfta fram passionsaspekten. Man upplever ju när man jobbar som spelutvecklare i den branschen att man är väldigt passionerad, man är väldigt hängiven
till sitt arbete. Och det är också väldigt viktigt att berätta, att ha ett narrativ där man markerar idealen kring det kreativa och att det kreativa har ett egenvärde helt enkelt. Och hur går då det egenvärdet ihop med ett mer instrumentellt eller ekonomiskt värde? Ja, det går kanske inte helt enkelt ihop. Så man håller på att bolla på något vis däremellan. Det är ju viktigt, det är ju en väldigt kommersiell bransch det här. Så att jämfört med kanske en del andra kreativa branscher, kreativa sektorer inom konstnär och kultur, så är det här väldigt hög grad en kommersiell bransch. Och därmed finns också den här spänningen kan man säga mellan passion och profit kanske extra mycket här. Vi har ju tittat också mycket på just upplevelsen av arbetsmiljö, arbetsvillkor i branschen. Och som vi visar, som du läste upp en citat här Malin, så finns det ju ofta en stark gemenskap. Man betonar hur viktigt det är att man arbetar tillsammans. Man arbetar både individuellt men också väldigt mycket i team. Och den spänningen är också viktigt för många, att liksom ha ett individuellt utrymme, att kunna vara kreativ, men man jobbar också tillsammans med andra i ett team. Och gemenskapen i detta är väldigt, väldigt viktig. Samtidigt så finns ju den baksidan att inkludering och gemenskap kan vara väldigt starkt för de som är inneslutna i denna, men om man på något vis hamnar utanför den gemenskapen så kan man uppleva sig väldigt mycket utanför. Och här har vi ju liksom betonat lite olika typer av interna hierarkier som kan finnas. Dels lite mer formaliserade sådana som har kanske med en slags mer ekonomiska kriterier att göra, huruvida man är utbytbar eller inte, om man så att säga har högre lön då eller inte, och att det kan vara olika statushierarkier av den anledningen, men också den här lite mer dolda hierarkierna, inte minst då genusbetonade sådana. Som passionerat arbete är det också ett gränslöst arbete som har också två sidor. En ljus sida och en mörk sida. Och vi såg ju här, som du läste upp Malin, 2 röster. Där det var väldigt positivt. Man är kreativ, man sitter hemma och jobbar och skissar. Man kan inte stänga av det kreativa arbetet på samma sätt som man kanske kan med en del annan typ av arbete. Man går och funderar när man kommer hem. Men samtidigt så finns det ju då den andra sidan, att det tar över helt enkelt. Och det har vi beskrivit som någon slags, vi beskriver det som också ett tveeggat svärd, den här dubbelheten med passionen för jobbet, allt det positiva men också det negativa som finns där. Och att det sker så att säga, de här två sidorna, det är samtidigt. Och som också det här citatet som visar med den här kvinnan som har en arbetsledande position, som älskar det här och blir så förtjust i den här gemenskapen. Det är som en adrenalinkick, det är som en konsertstämning och så vidare, beskriver hon. Samtidigt kan hon se sig själv, att hon driver på så att säga, sina anställda att göra detta. Att hon crunchar då, som det uttrycket som man då använder i branschen. Och ansvarsförskjutningen har vi då tagit upp. Och det är ju ett av dem så att säga begrepp, ansvarsförskjutning eller ansvarsgörande är ju begrepp som vi använder för att visa på hur individuella arbetstagare, individer tar på sig ansvar för det som egentligen är arbetsgivarens ansvar. Och de vet någonstans att det är arbetsgivarens ansvar att reglera arbetstid och så vidare, men de tar ändå på sig, upplever att de har ansvar och upplever att de känner skam och skuld om de inte lyckas hålla nere sin arbetstid. Och så det är lite summering av detta, och vi är jättenyfikna på att höra lite frågor. Vi har ju själv, kan jag säga också, rätt så mycket frågor fortfarande. Det här är, som vi nämnde innan, det här är preliminära resultat. Vi har
tittat på nu. Vi har fokuserat på den här dubbelheten, komplexiteten i branschen. Det har också väckt en hel del nya frågor för oss själva som gör att vi kommer att gå vidare och gräva vidare i det här. Men vi är nyfikna på att höra från publiken och om det finns fler frågor. Så därmed tackar vi för oss så långt. Ja, tusen tack. Fantastiskt spännande att lyssna på er. Lite deprimerande också när man hör hur det är med arbetsförhållanden och villkoren i den här branschen. Men stort tack för en fantastisk dragning och jag vet att det har trillat in frågor från våra följare. Så jag tänker jag lämnar över mikrofonen till dig. Vi väntar lite med dem, ja. Ja, då gör vi det. Då tänker jag att det finns säkert frågor här också från den fysiska publiken. Men innan vi väver in er här så skulle jag vilja fråga er i vilken utsträckning man säger att dataspelsbranschen är organiserad. Det vill säga, är man fackligt ansluten idag som medarbetare? Svårt att säga kanske, men... Nej, men det som vi har sett är väl att det inte är så många som är fackligt engagerade utav de vi har pratat med eller intervjuat och så. Men att det växer och framförallt det man ser är väl det som vi tog upp också inledningsvis att det är få företag som är då tecknar de här kollektivavtalen med olika fackföreningar så att det finns enskilda individer som har det. Men samtidigt kan vi se en trend ifrån tidigare att det växer engagemanget för fackliga frågor. Men fortfarande så känns det utifrån vad vi har hört då, att det inte är så stort engagemang. Här kan vi också komma ihåg att de flesta som är anställda som spelutvecklare och som jobbar i dataspelsbranschen, de är ju ganska unga. Och det är ju också så att yngre är betydligt lägre grad fackligt engagerade eller medlem i ett fackförbund än lite äldre anställda. Och detta gäller liksom för alla branscher. Så att vi har nog en dubbel effekt här av att det inte finns kollektivavtal och att de är väldigt unga. Många av dem. Jag förstår. Jag kollar på Cissi här. Cissi, vill du väva in en fråga eller vill du? Ja, då tar vi en fråga ytterligare här så ska vi se om Cissi får rätt på de frågorna ni har ställt via Zoom och Facebook bland annat. Då funderar jag lite grann på att de strukturerna som ni beskriver här med sexism, med gränslösa arbetsvillkor och svårt att skilja mellan privatliv och arbetsliv och så vidare. I detta skulle ni säga, jag tänker man verkar kanske på en globalt präglad bransch. Har det någonting med saken att göra skulle ni säga? Ja, nej, jag skulle nog vilja säga det att det känns som att det är mindre av den typen av problematik än vi ser internationellt är vad vår uppfattning är hittills. Men vi har fortfarande kommit inte så långt i våra studier här. Men jag tror inte att det är något internationellt som vi importerar till Sverige direkt. Nej, precis så. Nej, jag tror också det. Att ingenting som vi har liksom importerat på det sättet. Men att det är ju en bransch som även nu när vi tittar på svenska bolag så verkar den ju på en internationell arena. Det är en hel del anställda som kommer från andra länder i de bolagen och sådär. Och det kan ju också prägla arbetsmiljön på något sätt och kulturen, men det är ingenting som vi riktigt kan se liksom, eller säga att det beror på det så att säga, att det ser ut så, utan det är nog lite andra faktorer. Ja, passion kanske. Jag vet inte. Ja, passionen har ju sin dubbelhet i detta om man säger så. Det är ju lite det vi försöker förmedla här, att man drivs av passionen och man har de här svårigheterna med att sätta gränser, men dels är det ju väldigt positivt för en enskild att kunna jobba med någonting som man drivs av, som man är engagerad av, något som man brinner för. Samtidigt så är det ju då den andra sidan man kanske har svårare att hitta gränserna. Så att det är ju tvetydigheten som vi ser. Så dels har ju myntet har två sidor helt enkelt här. Tycker jag ni har förmedlat väldigt bra. Och jag tittar nu ut över den fysiska publiken här och ser om det är någon av er som vill ställa en fråga medan vi väntar på att vi löser
Nu är Cissi med, vad bra! Då vinkar vi speciellt till er som följer oss digitalt och så tänker jag att vi kopplar in Cissi då. Precis, och nu blir jag bara med ljud här och inte bild för att min dator krånglade lite. Men vi har fått in ett gäng frågor via Zoom och den första är: dataspelsbranschen sammanställer könsfördelningen inom hela branschen, men det går att se en överrepresentation av de kvinnor som arbetar i branschen återfinns inom HR och andra omhändertagande roller. Har ni sammanställt siffror över könsfördelning bland just spelutvecklare? Nej, vi har ju inte gjort någon statistisk undersökning eller någon kartläggning på det sättet. Men bland de bolag vi har varit i kontakt med och bland de spelutvecklare vi har pratat med så vet vi till exempel att det finns väldigt få kvinnliga programmerare och att kvinnor är vanligare inom till exempel som design eller som grafiker och den typen av yrken. Och vi vet också att en del av kvinnorna som jobbar i branschen just jobbar med HR och den typen av frågor. Så det verkar vara så det är. Så det verkar vara den här frågeställaren här verkar ha koll på läget, tycker jag. Ja, man pratar ju om att det är runt 20% av de anställda i dataspelsbranschen som är kvinnor. Men om man börjar titta då så är det precis som frågeställaren säger att de flesta jobbar med andra saker än själva spelutvecklingen också. Och det är lite intressant där för att de första programmerarna var ju ändå kvinnor så att, men nu är det männen som har tagit över den branschen. Ja, vad kan man tänka om det? Ja, mycket. Mycket, ja. Vi går inte djupare in på den frågan i det här seminariet då. Nej, Men det är ju intressant att se framöver, är det någonting som reproduceras det här och befästes i branschen och hur och varför gör det i så fall? Och det är väl därför vi också vill titta på det så här inifrån och utifrån liksom människors egna upplevelser för att se den här komplexiteten och dubbelheten. Vad är det i den här miljön som i så fall kan göra att saker och ting befästes och reproduceras? Alltså gamla strukturer. Det blev ju väldigt tydligt i de klippen ni visade här när man väljer att intervjua endast ett kön. Då, så tänker man att man kan tänka mycket kring det helt enkelt. Cissi, jag vet att du har en fråga till på gång där borta. Jag har flera frågor kvar. Har vi en lyssnare eller tittare som tackar för en givande genomgång? Och apropå gränslöshet i arbetet, hur har ni reflekterat kring och samlat in data kring andra livsförutsättningar för att se varför vissa andra förutsättningar att kunna få den positiva sidan att funka? Grafiken, hur såg hans livssituation ut? Hade han barn? Om ja, en partner som då fick ta huvudansvaret? Kanske. Även om den enskilda individen inte upplever negativa konsekvenser av att jobbet flyter ut i privatlivet så blir konsekvenserna ofta stora för närmiljön. Hur ser er plan för vidare analys ut? Det är en jättebra fråga det här för att vi är intresserade av just hela livssituationen också. Vi gör ju djupintervjuer så vi sitter ju ofta i 2 timmar och pratar med personerna som vi intervjuar. Och det kommer ju fram också en hel del om liksom den totala livsmiljön eller situationen. Om man har småbarn hemma, om man har någon partner och så vidare. Så det är ju jätteviktiga aspekter att ta upp. Och det är ju någonting som en del som vi intervjuar reflekterar ju själva, gör egna analyser av det här också. Och liksom lyfter fram till exempel att där kan det ju se olika ut till exempel för män och kvinnor och åldrar och så vidare. Och en sådan aspekt som har lyfts fram är ju till exempel att man ser en tendens kanske att de som har varit en del år i branschen är lite äldre och själva har börjat att skaffa barn. Då kanske man också ändrar position på företaget. Man kanske går in i en mer administrativ ledningsposition istället. Vilket också har av en del lyfts fram som en liten problematik för att de försvinner så att säga från den här att jobba med liksom spelutveckling som sådant.
Yes, jag är också någon som svarar lite på vissa frågor och det är lite det här om facklig organisering och då får vi svaret att Unionen organiserar cirka 30% av alla anställda i branschen och att organisationsgraden har ökat betydligt de senaste åren. Så att det det tackar vi verkligen för. Tack för det. Ska vi se vad vi har mer för intressanta frågor. Ni missar ju Cissi här då hon befinner sig alltså bakom teknikbordet där hon navigerar sin dator som kraschade här när den var ute i rummet. Så det är därför ni inte ser Cissi just nu. Så ni får hålla till godo med oss. Ja, en annan fråga vi har är hur respondenterna har respondenterna fått reflektera något själva kring vad som är exkluderande från den starka gemenskapen och vad det är för mekanismer och beteende som stänger dem ute, de som blir exkluderade ur den här fina gemenskapen och broderskapet som de pratar om. Ja, man kan väl säga så här att ibland när vi intervjuar dem så kan det sitta lite långt inne. Det är inte så att vi frågar, känner du dig exkluderad? Utan vi frågar mer kring sammanhanget. Hur trivs du på jobbet? Hur funkar det med dina kollegor? Känner du att umgås ni på fritiden? Och, så det där är ju våra tolkningar kan man säga. Att om någon berättar, som till exempel den kvinnliga programmeraren, det är ju en tolkning vi har gjort utifrån hur hon beskriver hennes situation. Och som Erika sa, att de här intervjuerna är ju uppemot 2 timmar, så de pratar ju väldigt mycket kring sin situation. Och sen är det ju så att vi behöver läsa de där intervjutranskriberingarna som det heter många gånger och fundera och reflektera kring vad står det här för? Hur kan vi tolka det här? Jag skulle vilja ställa en fråga här. Tiden börjar rinna ut lite grann och vi ska försöka fånga upp de sista frågorna här också. Men vi har pratat mycket om arbetstagarna, alltså villkoren för de som arbetar i spelbranschen. Kan man säga någonting om hur arbetsgivarna tänker? Ja. Det kan man göra, men vi har ju fokuserat på att intervjua de anställda just i den här studien. Så det är det vi har som fokus här. Vi har ju lite material från de som så att säga också har chefspositioner och har också jobbat så att säga som spelutvecklare tidigare och så har chefspositioner. Så vi har, som har ser det lite från båda håll. Och det finns ju en väldigt stor reflektion kan vi väl se då om att det finns en del problematik och utmaningar i branschen då, inte minst när det gäller arbetsmiljö och sånt här som crunch, övertid och sådana saker. Finns det olika sätt att försöka åtgärda detta? Många bolag satsar ju på olika slags, det kan vara ekonomiska bonusar och annat, eller försöker på så att säga egen hand, ibland utanför facket då, försöker att skapa kanske en bättre arbetsmiljö. Så det har vi ju sett lite grann, att det finns ett stort intresse kan man säga att ta itu med en del problematiker. Kanske blir ett ämne för framtida forskning helt enkelt. Ja. Cissi, jag kollar på dig nu. Hur vill det finns några frågor kvar, men jag tänkte vi kan ta en avslutning. Ja, det låter jättebra. Och då är frågan, hur ser det ut med fasta anställningar? Många företag rapporterar om kompetensbrist samtidigt som andra kulturjobb ofta är av tillfälligare karaktär. Påverkar det dataspelsbranschen jämfört med till exempel andra kreativa och passionsdrivna branscher? Ja, även där så vi har ju inte gjort den kartläggningen, men så vitt vi har förstått det så har de flesta ändå tills vidare anställningar i högre grad i alla fall än i andra kreativa branscher. Sen kan det skilja sig lite olika med vilken yrkeskategori som man tillhör här också. Och det kan jag bara tillägga också just kring det här med om man jämför med andra
passionsdrivna branscher så finns det mycket som är likt men också lite olikt. Och bland annat är det ju också det här att det finns en stor efterfrågan på arbetstagare så att säga. Så att på ett sätt kan man säga att det är arbetstagarens marknad kanske i högre grad än om man är konstnär eller författare eller så och jobbar i andra branscher. Så att det finns men ändå icke desto mindre kan man säga att det trots allt finns en slags problematik eller den här dubbelheten som tror jag är ganska också likt med andra branscher här. För man kunde ju kanske tänka sig, men om man nu inte trivs då kan man väl byta jobb då. Men det tycks ju inte vara så enkelt. Jag förstår och jag är hemskt ledsen men vi kommer behöva avrunda nu och jag vet att det finns fler frågor i chatten som vi tyvärr inte hinner med idag. Men visst finns det möjlighet att kontakta er om det är så att man vill ha en fortsatt dialog. Så då uppmanar vi er verkligen att göra det och jag vill verkligen tacka er varmt för att ni så generöst har bidragit med eran tid, inspirerat oss alla, väckt nya tankar och idéer. Så stort tack. Jag skulle också vilja ta chansen nu att säga att om ni blev lite taggade på att höra ännu mer forskning så har vi en spännande konferens nästa sommar den 7 till den 10 juni. Ni är ute i väldigt god tid här. Men då har vi det som vi brukar presentera som ett forskningsbaserat mini-Almedalen vid namn Our Future City. Då forskare på hela Lunds universitet och på Campus Helsingborg kommer resonera kring framtidens hållbara stad ur ett Agenda 2030-perspektiv. Och den här konferensen är till för allmänheten, precis som det här samtalet, och arrangeras under H22 som är den stora stadsmässan här i Helsingborg nästa sommar. Så 7 till 10 juni, keep that in mind. Och som sagt, håll gärna kontakt med de här fantastiska forskarna. Stort tack för idag. Tack så jättemycket. Får ni en applåd här? Tack.